make the ground shake. Men jag är inte online. Hej, hej, jag var Konati, Swedish Colte. Spelar Eurotrack. Marcus har lite problem att komma online. Men nej, det har jag inte. De säger att jag ska restarta spelet. Men varför gör du inte det då? För att jag gick in och kollade en sak med min bil. Ja, vi ska titta här. Förut levlar vi upp här. Då kan vi se här vad vi har låst upp här på mässan. Det är lite motor och lite allt möjligt. Vi har inte tittat på DAFen. Jag måste kolla på. Här. Nej, det var inget speciellt heller. Vi får ändra DAFen lite sen också. Men nu ska vi åka hit. Och så ska vi se. Jag har köpt lite DLC-grejer till mig, Marcus. Det är mest färg, tror jag. Men först tittar vi här om det finns något nytt här. Jag kan sådär dit. Som vi vill ha. Är det något speciellt vi kan veta där? Nej. Nej, är det inte. Kanske där. Sån där vill du väl inte ha. Alltså jag funderar på om inte det där är typiskt snyggare. Eller om det är utan det är snyggare. Jag vet inte, det får vara sådär. Det är stjärnor överallt, tycker jag. Hej min katt. Så det här kan jag sätta av mig. Jag har inte pengar. I know money I have. Tusse. Så. Mm. Och nu ska vi kolla färg. Här har vi lite färger. Massa färger som är så... Oh, jävla vad färger jag hade. Ja, du har mer färger än mig. Ja, vad fan. Vad går de här in i? High duty universal. Jag vill använda metallic, men du har ju inte det. Du! Vi fick så här heavy duty Porsche och vi fick väldigt coola skins. Vilket jag tror att du också fått. Jag tror vi fick den genom det här. Du vet. Med så ändrar frakterna. För att det var bild med lastbil. Med såna här skin där. Här, kolla. Det här är väldigt fult tycker jag. Va? Oh, vad häftiga skins. Gå en liten bit ner. Heavy duty. Ja, exakt dem. Oh. Ja, jag säger så. Här har vi typ någon ande. Nej, jag vet inte. Jag är dålig på sån där. Draken står där i solen. Jag har väldigt coola. Vi har väldigt coola sån här. Och en varg. Den där var cool. Vadå varg? Ja, du har den men inte jag. Snögubbe. Snövigubbe. Jag tycker vi ska skaffa. Vi förändrar den här. För snögubbe. Är det någon skillnad på de här? Nej, det här är inte. Det är bara färgen. Och då gul tror jag. Ja, så här kan jag färga om och så. Jag försöker få en bra gul som är här, men det verkar inte bli så bra. Tror jag. Sen jag vill använda förval. Nej, det gjorde jag fel. Men då skulle sätta gul här, blir det för mycket gul där? Jag tror det blir för mycket gul. Ja, det blir. Och så vart det konstig gul. Tror jag tar den där gul. Eller blir det för mycket gul? Och vi tar den här svarta. Det där såg inte så jäkla bra ut, om jag får säga det själv. Vi byter här och så tror jag vi typ ska ha den här svart, tror jag. Så. Och röd bara, nej. Jäklar, min röst bara försvann där. Jag hörde det. Åh jävla vad färgen kostar, ser jag nu. 26 000, ja, det är förståeligt. Ja, jag tänkte köpa den nu då. Det såg jag inte förrän jag höll på. Jag tänker köpa det. Bara för att jag vill. Vill jag ha den? Vad är det för skillnad på färgerna? Det undrar jag. Jag ser liksom ingen skillnad, det är exakt samma. Jag tänkte faktiskt ha ett skin som inte du kan se, men då blir det en vanlig färg. Och det är inte så jävla dyrt. Alltså jag vet inte. Vi får skaffa den här åt dig innan det försvinner. Så där är vi.
Det här gjorde ont i min plånbok. Va? Nu ska vi se. Kan jag typ gå till, vad blir det? Företag blir det. Och sen garage. Va, det gjorde ont i din plånbok. Jag köpte det. Och så kan jag ta den och typ trycka på uppgradera. Ja! Man behöver inte gå till den. Nice. Här kan jag uppgradera motorn som en del lugnt. Jag hade redan uppgraderat växellådan, så det är bra. Jag kan uppgradera lite. Den där såg fan bättre ut, tycker jag. Däck är lugnt. Nu blir det dyrt för mig. Jag gissar att jag måste laga min bil med. Tur, jag har 41 000. Jag hade 60 någonting. Nu är jag offline igen. Nej. Var det för att du var AFK för länge eller? Jag sa för det. Men det kom inget i chatten. Ja, du kanske missar något. Nej. För chatten har aldrig poppat upp för mig när jag varit i en sån där. Jag sparar väl då. Här. Jobbigt. Jag kanske kan göra så här. Oj, då kan jag starta internet. Tar vi bort och skriver on duty. Så. Kalla på duty. Ja. Nej. Där, det ser så väl. Jag skulle jäkligt gärna vilja ha någon färg. Ha de där färgerna du fick med packet. Åh, usch. Och det här är så jävla snyggt, men det är styrt. Så det här kommer vi köpa sen i framtiden. Men just nu får den vara så. Oj. Nej, vänta, avbryt. Hur vill jag typ vara? Sådär. Successfull log in. Skräddarsydd färg. Och då heter den så. Ja. Vad menas med det här? Nej, det vet jag. Så! Nu har vi uppgraderat våra andra lilla bil. Marcus, lyckas du komma in eller går det inget bra? Kör! Ja, kolla vad fin det vart. Våran lilla bil. Ja. Offline. Vart du? Ja. Okej. Okay. Men vi är i alla fall strax tillbaka när Marcus har kommit online så. Vad gör du? Vad gör du? Måste andas. Aj, jävlar. Jag har hållit andan i 3 timmar. Ja, hej och välkomna tillbaka i alla fall. Nu ska vi ta oss. Vi hade tänkt åka till Paris. När du spelade in så började du låta konstigt, märkte jag nu. Ja, men det är lugnt. Här. Jag ska köra in i Lille där. Men vi ska ner till Paris. Så att vi lär ta Lille dit och så kör vi väl ut mot vägen. Visst är min bil snygg? Vi ska titta. Marcus, du får följa efter mig för att nu är det jag som har rätt väg. Åh, jävlar. Är du rädd var? Ja, jag är röd var. Bröd var. Jag sa röd var. Ja, jag vet. Men jag sa bröd var. Kolla, jag har hack, Linus. Jävlar, Marcus har såhär no-clip hack. Oj. Att jag inte kan klippa någon. Va, ska vi också ha no-clip? Nu sätter jag igång där. Så är det. Där, nu har vi no-clip. Ja, exakt. Så dyker det om last också. Har vi? Ja. Åh, på i saftblandan. Nu ska vi se, men varför lyser upp min hytt så mycket? Chilla bara, jävlar! Vadå? Jävlar, när det var att jag träffade traktorn. När jag sträckte ut huvudet och hamnade inuti traktorn för jag var så jävla nära. Det där var... Hur såg det ut? Ja, ingenting. Jag såg bara igenom den. Ja, vad tråkig traktor. Ja. Kolla hur jag tar ut sängar. Ja, duktig Marcus.
Och så lyser det mig i nacken med de där jävla strålkastarna. Ja, här ska jag sänga åt höger, men vänster menar jag. Ja, kör höger. Vi ska köra med varandra. Can you wait for me? Wow, I... Jag tog en... Ja. Shut up and wait for me. Shut up and... Ja, jag kan inte texten. Nej, för att jag gjorde om den. Shut up and dance with me. Att dans. Nej, men varför kom du in på den dåliga låten? Eller så dålig är den inte, men varför kom du in på den låten överhuvudtaget? Nej, jag vet inte. Kanske för att jag har lyssnat på radio. Ja, men varför? Jag lyssnar på Euro Truck Radio, tydligen. Radio. Ja, egentligen så lyssnar jag inte jag på radio. Det var jag som kom på den låten. Precis, jag kom på den. Ja, det är Marcus som kom på texten och någonting. Ja, tonerna. Melodin också. Ja, och så fick någon annan tjej sjunga den, eller? Och då tjej? Det är ju tjej som sjunger. Nej. Inte Shut Up and Dance. Det är ju en spill. Nej, vänta. Nej. Nej, jag vet inte. Men är det... Jo. Nej. Heter den så? Shut up and dance with me. Den heter den inte. Låten jo. Kanske. Men då är det någon annan låt jag tänker på. Jag tror det. Det är inte typ So Pink eller något sånt. Nej, jag har aldrig hört den. Jo, det har jag säkert hos dig, men... Fast jag spelar inte upp den låten. Jag lyssnar inte på den låten, jag tror. Åh, jäklar. Kolla vad fint det var här. Såhär Neon City. Neon City. Vi är redan framme i lilla. Say what? Say va? Say what? Say va? Du. Mm. Antingen så väntar du här utanför lilla så följer du med in. Du kan vänta utanför, det går ju fort. Eller om du vill. Här precis. I'm waiting out of the city. Ja, stanna här vid korsen då. Ha. Han bindi. Halleluja. It's raining rainbows. Halleluja. Halleluja. Och så ut här va. Mm. Yeah. Now we're trucking. Vad dålig musik Euro Truck Radio spelar idag då. Jävlar, och så kommer han då. Borderlands... Nej, du köpte det spelet. Va? Borderlands 2. Vem har köpt det? Max, det kommer poppa upp för dig snart. Jag tror inte det poppar upp för mig, för det har bestämt sig att inte göra det av någon anledning. Jag heter Ascania återförsäljare. Och då har ni inte låtit upp det heller. Vadå? Scania återförsäljare. Men jag kör ju med en Scania. Ja, men jag menar här i stan. Jag menar orkar. Har du låst upp lille? Lille katt, lille... Lille katt, har du en liten skatt i skon? Ja, okej. Okay. Här vi har så här gamla... Vi lille kan säga av saftblandaren, för nu behövs den inte. Lille knapp. Stanna trycken. Lilla gnarp. Ska vi se. Sitt och sjung barn visar du. Kör jag lite. Lilla katt. Lilla katt. Imse vimse hatt. Nerföll chokladbitar. Kör. Kör, nej. Stanna. Kom igen. Nu ska vi göra. Kan vi parkera på första och försöka. Vi kom in lite snett. Och nu rattar vi ut den här. Åh nej, åh nej, åh nej.
Kanske. Nej, men det här är helt... Jo! Det gick! Fast vi är typ lite fel ute, men... Det är lugna puckar, som man brukar säga inom hockeybranschen. Oh, vad är jag rolig? Jag orkar. Nej. Ja, jo. Jag är visst rolig. Inte jag. Jag är rolig. Ibland funkar inte min humor på något sätt. Jo, det gör den. Nej. Om jag är jävligt skittrött då funkar den jättebra. Bää, kan du ibland funkar den för bra. Då kan du skratta vad som helst. Ja, du med. Bang. Då är jag Orvar. Där. Är det du som kommer där och heter? Nej, det är det inte. Korvar. Orvar. Jag ska bara hämta upp en last här nu. Jag tror jag ska hämta upp en last. Jag ska kolla om jag får hämta upp en last. Så. Jag har ingen ner till Paris. Där. Vi vill dit och de går dit. Finns det någon mer arbetsställe i den här lasten? Ja. Den heter ju Lille, så. Det borde ju finnas någon mer. Där är tåg över till England. Där vill vi inte gå. Diet. Tåg över till England? Ja, exakt. Det får man achievement av. Ja. Jag tänker göra det sen. Sen åker vi till England med tåg. Ja! Oj. Det är synd att man inte får se resorna. Det skulle vara lite roligt faktiskt. Vad vill han mig? Vad vill du mig? Ja, men han skrev land som. I don't think so. I don't think so. Nu sticker vi härifrån innan ryssen tar mig. Jag ser inte den chatten du har. Nej, men det är för att det är så här chatt på bara nära håll, tror jag. Så nu sticker vi härifrån. Kolla, han bara, Lärsson, skrev han två gånger, och så skrev han någonting på ryska, jag bara, I don't think so. What are you saying to me, motherfucker, att you bitch? Att ditt namn är ett... Russian. Är från en alkohol? Ja, nej, från en vodka, nej jag ska bara... Från en från hund? Från champagne. Champagne. Från en hund? Champagne. Så tog det från Lärsson. Champagne. Din lilla hund. Nej, jag har inget jävla. Alltså jag blir så trött. Här försöker jag tjäna pengar och så det enda vi, det är bara, nej. Kom då. Calm down. Och så har jag fått betala jävla räkningar. Nu sticker vi till Paris fort som fan. Kom då. Nej, men jag kommer ju. Och jag kör. För jag har inte så jävla mycket pengar, så vi sticker till Paris när jag blir punk. Så tänker jag tänker inte få några böter fast jag kör på fel sida vägen. Jag tänker bara säga nej! Och då kommer jag med böter. Så tänker jag säga nej. Så tänker jag gå därifrån. Var sur. Här, låt mig köra fort. Tack. Vad fan ska de skanna mitt fordon eller vad fan vill de mig? Jag rullar just nu. Fortkörningsböter, vad fan vill de mig? Ja, oh, där är du. Du kör åt fel håll. Ja. Det var inte med mitt flit. Annars skulle jag köra på den andra sidan. Men du vet mig, man kan inte alltid veta vart kör jag. Jag kör. Vet. Akta så du inte packar på mig. Tjena. Hör du? Ska du backa hela vägen? Nej, jag ska inte backa. För det blir jobbigt ljud. Och så är det långsamt. Ja, oj. Jag visste inte vart jag körde, jag bara körde. Ja. Här, där sätter vi waypointen. Så där. Och så kommer det med att andra, och så kommer lastbilar också. Vart då? Men kommer du? Ja, men kör du. Jag kommer i kapp, ja. Jag har börjat acka här, ja. Jag höll på att blocka en person.
Oj. La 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 la. I'm a sketch man. Dabba dibi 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 do. Ta det lugnt. Jag såg dig inte. Du såg mig visst. Nej. Jo. Nu har jag släppt gasen, så nu rullar jag bara. Ja. Du ser jag rullar med Ulla. Blinkar inte på mig. Jag blinkar inte. Nej, du tände upp dina ljus, men ja. Det är så att blinka. Det är lika taskigt. Inte för att det är taskigt att blinka, men. Kan du vänta då? Ja, jag rullar ju. Jag ligger ner i 50 km och så. 15 km i, vad heter det, sekunden. Det är fort det. Du vet inte ens vilken väg jag tar. Jo, det vet jag. Du kör fel. Jag är inte alls det. Jo. Net. Vänta då. Jag körde fel. Nej. Nej. Exakt. Jag hör inte din tuta. Jag ser att du tutar. Nu hör jag din tuta. Nu hör jag inte tuta. Och jag har den jättesvagt. Gasa då! Jag gör det. Ja, jag med. Jag undrar om jag har fartspärr på. Det kan jag inte ha, för jag har kommit upp i 100. Måste du köra så fort igen? Det är inte kul. Jag kommer aldrig ikapp dig med den här jävla skitbilen. Nej, men jag ska då heter det, sova lite där och kolla hur min arbetare mår. Så att du kommer kunna köra iväg en bit. Om jag kommer igen, sov då. Jag är inte trött, okej. Okay. Då tittar vi på företag, förrärhantering. Ska se, hur mår hon? Betyg samma som mig. Hon vilar. Vi kan se balanserad. Jag skiter i sånt där. Kör dyrbar last tycker jag. Så. Visa loggfil. Dag last. Daglast från till... Jaha, det är sånt där, okej. Okay. Nu kör vi kapp Marcus. Vart är han? Vi får se. Mina ackar, skitsekt. Kör fan i 60 nu. Ja, jag kör 70. Och jag började gasa på typ 5 sekunder sen. Men jag har ingen släp heller. Go, go, go. Har du inte uppgraderat motorn? På den här? Jo, det har jag. Jag gjorde det typ igår. Förra avsnittet tror jag gjorde, eller förra. Jag tog. Mm. Så jag har inte haft det så länge. Varför vi bara kan köra i 110, vad vi tror. Det är för att servrarna är inställda på det, vissa servrar. Ja, som master. Och ja, vi försökte komma in på en utan, men det gick inte. Det är bara, det vill inte connecta helt enkelt. Nej. Varför svängde du inte in för den så långt när du var så nära? Va? Varför svängde du inte in på filen förrän du var typ precis framme vid grejen? Ja, det vet jag inte. Ja. Du är du. Sketch, men... Kör inte förbi mig! Jag kör förbi dig om jag vill. Jag visste att den här tullen skulle komma. Åh, jävla. Jävla turk alltså. Nej, så ska vi inte vara nu men... Man säger inte så Linus. Du fick bommen i dig. Kör! Yes. Försöker du få mig att betala flera gånger?
Nu fick du boven i dig. Nej. Jo. Jag råkade köra in den där skiten så att jag tog skada. Jag var inte beredd på skiten. Jävla alltså. Hur mycket procent skadar du? Ingen. Och... Va? Du menar på bilen? Ja. F7 tar vi fram. 15 på släpet tydligen och 17 på bilen. Oj. Någon har kört in i mitt släp. När då? Du kanske är snuddare. Nej. Nej, men jag har inte gjort det. Jo, du kan ha gjort det. Jag har videobevis! Ja, men du kan ha snuddat det, ja, utan att du märker det. Det kan jag ha gjort, men jag tror inte det. Det kan ju också vara lagg, att, typ, att jag typ kör där och så får du ett lagg, fast det märks inte för mig. Och mig. Eller tvärtom. Jag vet inte. You will never know. You will never know what happened. Jag tror inte jag kommer behöva kartan här för ett tag. Jag har kört den här vägen. Så jag vet den. I'm a scared man. Varför sjunger du den? Jag vet inte. Det stör mig. Den har fastnat på min huvud. Åh, det var en sån person som blinkade med ljuset. Jag glömde blinka. Jag blinkade åt honom, men han blinkade inte åt mig. Det var säkert för att han också glömde blinka. Och sen när han mötte dig då såg han sin chans att blinka. Man säger chans. Jag stör mig på någon som säger chans. Sorry, men... Chans? Du har så jävla chans på den där killen alltså. Liksom jag stör mig inte på människan, jag bara stör mig på hur man uttalar det. Ja, men vad fan, får man motorfel när man ska köra race från Marcus? Det är samma sak när man säger shoppa, vissa säger shoppa. Vi ska gå och shoppa idag. Vill ni följa med? Länsson 12-12. Länsson 12-1212 är vänta. Vi kommer möta en person. Vi kommer möta två personer. Fan! Jag kommer möta en. Och sen ser jag en där borta som jag möter. I'm drunk. And I'm driving a truck. I'm drunk. And I'm driving a truck. Det är Euro Truck Radio. Jag tror inte de spelar copyrighted musik förresten. Hör, det jävla... Jag glömde tuta mot den andra där. Åh, det hade nyss kommit till tåg eller? Ja, jag stod och kollade på tåget. Oj, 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 oj. Och racing. Och racing. Ej, vad fan? Jag såg dig inte. Du kunde stanna. Du... Jävla gubbe. Fan. Välte du också? Nej, men jag tog skada på min truck. Jag med. Marcus. Jag är säkert jättelångt bort nu. Nej, du är i Paris. Ja. Ja, tack, jag slapp resan. Varför var du tvungen att svänga in i mig? Men du sa race. Ja, jag sa race, inte preja den andra på vägen. Åh, 1666 fick jag. Av min arbetare. Jaha. Jag har typ förlorat alla pengar jag skulle få på den här resan. När du körde in i mig? När du körde in i mig. Ja, jag körde på min fil. Det var tydligt att du svängde in i mig. Ja. Yeah. Fast du svängde in, körde in i mitt släp. Jojo. Nej, inte riktigt, men... Vilket håll ska jag? Inkomst. Nej. För i vissa städer där det typ inte är folk är det trafik, är trafikljusen på. På dagen är de typ alltid på vad jag vet.
Ja. Det var min skada som svarade. Någon har buggat sig igenom marken här. Va, hur vet du det? Ja, men fan är halvt ner i marken. Åh, coolt. Här är vi moddet som gjorde ett par traktorer och en ångvält. Där, nice. Jag har inte sett någon ha det än. Nej, du skulle ha sett om du inte är vält. Om du inte är vält. Ångvälte. Ångvälten välte. Paris upptäckt. Ska vi se här. Jag har aldrig varit i Paris, men vart är Eiffeltornet? Jag tror jag gjorde track glömde något. Vart är Eiffeltornet, Marcus? Skadade, jag fick säkert ingen XP heller. Jag fick en XP. Jävlar vad folk det var här. Det laggade ju sönder. Ska du se. Ja, tänk med din dotter. Min dotter klarar av den här stan. Det rycker. Inte för mig. Så det rycker ingenting för dig. Det var lite långhält. $14,372 i vinst och 253. Jag tror jag ska skeda min lastbilsförare. Ja, vadå? För jag ska titta på hans loggfil nu. Jag ska se hur mycket... du har gjort bra för med att... Du har kört många laster som går på typ 1000 spänn. Jättekul. Och två går på 3000. Jag kan se det. Nu måste vi titta här. Ja, här. Du trycker på föraren. Förhantering och så med föraren, hur då? Loggfil. Visa loggfil, men det är bara... Ja, där visar du vad han har gjort. Men där står ingenting. Jo. Inte för mig. Då har inte han gjort något. Men man måste väl inte göra något för han ska göra jobb. Hon ska göra jobb heller. Nej, det är bara de som känner för sig när de vill. Men då, han måste ha gjort någonting, vänta, ska vi se. Nej, hon har inte gjort någonting. Vad är det där för kvinna alltså? Kvinnor, man anlitar inte dem, herregud. Jag har gjort det. Ja, kolla, hon jobbar ju inte, hon har ju vilat sen och... Men vad har hon för arbetssaker? Förut var det balanserat, nu har jag lagt på 10 bar last. Eller vadå? Ta på balanserade, jag har inte ändrat min. Nej, men jag har inte ändrat min heller, jag har ändrat precis. Mina på balanskar är för... Anne är rank 2,5. Ja, min är 1,7. Jag ska nog... Vänta. Ser du din rank? Vänta, jag ser. Jag ser anställen före trycker på. Har vi noobs? Jag funderar på om vi ska ta bort henne. Jag vill göra det för att hon har inte gjort bra ifrån sig. Om hon inte har ett jobb just nu, då blir hon av med det. Då vet jag, den som inte hade gjort något på en vecka, så jag kickar an. Ja, det är svårt att hitta folk nu för tiden. Bra folk. Här, ska vi se. Begärt lön. Och där tar vi. Tja. Jag ser dig. När du är inne på en arbetssak. Nej. Jag går aldrig in på arbetsförmedlingarna. Jag står utanför den, tycker jag. För det behöver man inte. Nu ska vi se. Företag. Så.
Oj, nej. Det var väl inte hon vi hade nyss. För om vi hade nyss hade ett Q. Om jag har gjort det, då är det fel. Jag ska kolla videon för jag nu är jag osäker. Men då tog det samma person. Jag vet inte. Nej, i alla fall. Vi ska avsluta videon här för den är nog ganska lång nu. Men det är bra. Ja. Men, om ni gillar videon, gilla videon. Prenumerera och kommentera. Om ni tummar upp videon, skriv hashtag 15%. Okej, okay, jag gör det. Men om ni gillat videon, gilla videon. Kan ni kommentera så ses vi nästa video. Hej då.